Alltså. Ja. Men nu fuskar lite då. Vila lite nu. Alltså, ingen still och vänta flera minuter. Det var billigt. Kör! Kom igen, Aspen! Pass, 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 snabbt! Bakom, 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 bakom han! Tja, med mål. Han är inte så jävla snabbt med passningar. Jobba, jobba! Så det är frispark. Victor! Ja! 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 Ja!
där. Nej! Precis utan straffarna. Var det frispass? Ja, precis utan straffarna. Första där, han bryter första. Så var det där två steg och sen bryter han bollen. Oj, vilken lucka. Här till och med jag utmål. Ja. Ja. Straff. Det var straff. Absolut. Ja. Så fort man gör rörelse med handen så är det straff. Håller han stilla så här så är det ingen straff. Men så fort han Men nu har han förklarat för Anna, du har Ja. Har ni ens sett nu för fan? Ser du något? Jag gör det. Annars inga repriser. Jo, Mila repris. Ja! Absolut. Med vattnet annars. Vi kan inte hämta toaletten här. Var är killar? Stopp där. Vaffa lite. Det är det som heter.
nej. Bra, bra. Passbollar, långa bollar. Så. Kör. Oh, nice.